Ja, man åker och åker och sen plötsligt grottar han där bara. På berget fanns, som inte nu, en drottning, eller en härskarina, alla uppe som skrivit. Hon satt här uppe och väntade på sin friare som skulle komma från Västergötland på andra översidan. Han kom, kommunistiskt fin här, vit springare, välklädd med gubb och syster. Han skulle fria till Oma. Det här handlar om världens tid, så ungefär år 700 efter Kristus. Avsikten var att de skulle slå ihop östra och västra och Östergötland till ett rike. Och då kommer han sättandes här över isen. Kan ni tänka er en stor vit springare? Broddar antar jag. Full fart här. Och här uppe sitter Oma och längtar och trängtar och vinkar. Och riddaren kommer full fart. Och då du och jag, vi hade ju stannat hästen här och tjurade och knallat upp honom. Men inte han, utan han tänkte att här gäller att stila. Så om ni går runt den här så kommer ni se långt upp på bergskanten ett avtryck från en hästhov. Han fast på Västgötska. Och bara få rätt upp där. Och det gick ju inte så bra. Berget gav vika. Han får ner rakt genom isen och sedan dess, vad vi känner till, spårlöst försvunnen. Men vi har mycket skräck i fall. Kvar sitter Oma här uppe och gråter ut sin vrede och sin hem, alltså vad jag tror. Och det är hennes tårar. Året om, hur kallt den har det här, hur varmt den är, så ni är välkomna till Oma. Vet ni vad ni ska göra? Har ni en kåsa eller något med? Ja. Ta några droppar. Helga i. Tack så mycket.